Då är vi tillbaka i La Liga-kollen. Falken sippar på ett glas vatten här. Jag kan tänka mig att han är på väg på gymmet här återigen på förmiddagen när vi går in på jakten efter tredje raka här sedan det började började med att lyfta skrot. Precis. Vi satte ju förra veckan där också. Alavés plus 05 hade vi borta mot Sevilla. Det var en väldigt jämn match, men Alaves Alltså gjorde det väldigt bra. Vann med 3-2 till och med så vi skulle ju ha kört raka där. Var lite fega med plus 0-5. Mm. Men den satt som den skulle. Krisen för Sevilla blir bara värre och värre, som man har sagt tidigare. Ja, det finns inget stopp på den här krisen helt enkelt. Nej, det känns inte så. Nej, men det, det ligger, något i, ligger något i det här med att träningen har gett resultat där. Du känns mer fokuserad och nailar, nailar dina spel här så att du får inte sluta gå på gymmet förrän vi springer in i en it här. Ja, Det är sak som är säker i alla fall. Den här veckan då, vad har du kikat på för, för match? Jag ser att vi som vanligt har ett fint utbud här, flera dagar på rad. Utspritt och fint mm. som vanligt. Ja, men precis. Jag kikar på Valencia Athletic här på, på lördagen. Valencia som i ligan har ja, trummat igång lite. Har ju tre raka segrar nu. Vann med hela fyret 1 Cadiz här i helgen. En match som 4-1 speglar väl inte matchbilden riktigt. Gjorde ju två mål på tilläggstid där. Jag tycker att Cadiz var väl nog det bättre laget rent spelmässigt. Men jag tycker Valencia ändå visar sin tydliga styrka i den här matchen. Just att man är väldigt starka i kontringsspelet och det raka anfallspelet som man bedriver. Och det tror jag även man kommer kunna göra här. På hemmaplan på Mestalla så har vi sett att de bränner på med full energi från första början. Så till exempel däremot mot Verial här början av, av januari där, när de vann med 3-1. Med de är, har sån otrolig energi i sitt spel och bara, eh, liksom bränner på. och spelar en väldigt rak offensiv fotboll. Eh, så jag tror vi kommer få se något liknande här. Mm, kul. Kul, kul. Eh, Atletic då? Klubben. Den spanska klubben. Den ja, exakt. Eh, de går ju som tåget. Alltså, de ligger på en tredje plats nu. Har ju gått över, eh, tagit över den från Barca. Och ser man på de senaste nio matcherna Eh, vilket man kan, nu kan dela in ligan på lite så när det har gått eh, 20 matcher. Då. Så är de formstarkaste ligan. Har tagit 23 poäng på senaste nio. Noll förluster. Gjort 20 mål bara släppt in 8. Valverde har verkligen fått fart på, på gubbarna här alltså. Eh, slår ju Real Sociedad här senast förra helgen i baskderbyt Och det innebär ju fjärde raka segern för dem. Sprutar på framåt. Spelar också väldigt rak eh, eh, anfallsfotboll. Så är det ett lag som verkligen flyger. alltså. Ja, det är inte så att de bara har sprungit bra heller när man kollar siffrorna på Anderstat, utan XG är fram och tillbaka, är expected points och så, det hänger ju med också. Så att det, inte, ja. det är inte bara dammlack så att säga. Nej, mm. ja, de är riktigt, riktigt bra. Då. Mm. Ja, men det är kul att det går bra för, för klubben, både i Sverige och i Spanien. där fick in den också. Mm. Ehm, rent spelmässigt, vad har du landat i i den här matchen? Uh, I mean, ser man till den här matchen, alltså Valencia har inte riktigt någonting att förlora när man möter det här laget. Så jag tror de kommer spela sin det ett offensiva, fartfyllda fotboll. Uh, och det, det kan de liksom göra på hemmaplanen Och skapa det otroliga trycket. Mm. Och likadant Atletic. Alltså de har ingenting att förlora. De måste ju fortsätta uh, alltså, mata på framåt. Nu när de har gått om Barca, ligger på samma poäng. De kan ju skapa en liten lucka ner till fjärdeplatsen. Om de fortsätter så här. Så att jag tror de också kunde, kommer vilja gå för segern och bara mata på det, så jag tror vi kommer få se en väldigt öppen match mellan två lag som vill vinna. Eh, och öven här tycker jag är attraktiv faktiskt. 2.14 över 2.5. är jag tycker jag är lite för högt alltså, med de här förutsättningarna. Allt över dubbla degen skulle jag säga, som La Liga-expert här då. Precis, precis. <laughs> nej, nej, men det, det låter... Jag gillar din analys där. Och, eh, formen är god också, så det, är så att det finns liksom ingenting som eh, säger att eh, det här skulle vara ett dåligt spel i, i mina öron. Mm. 2.14. Det smäller här på lördag 18.30 också. Lite lördagskodis på kvällen. Det låter som en sevärd match. Vi säger så. Vi jobbar in tredje raka Liga-Kollen så får du springa bort till gymmet igen då och fortsätta hålla formen fin, så att säga. Har det gött. Ja.